Ja, Andreas Hjelm. Här, tabellen. Hur tacklar vi den där? Ja, nej, men vi måste ju vinna några matcher, så enkelt är det ju. Det måste man ju konstatera. Så det är det vi siktar på. Det låter bra det. Ska vi gå igenom matchen idag och ta oss igenom den lite raskt? Nej, men vad ska man säga? Jag tycker vi ändå ger oss chansen att vinna eller ta poäng. Vi har många bra lägen. Pucken ligger och dansar lite där, men det är det där sista lilla att göra mål. Som vi egentligen haft problem med under stora delar av säsongen också. Så ja, jag tycker ändå, som jag sa, vi gav oss chansen idag. Och sen släpper vi in kanske lite billiga mål. Några där vi är lite svaga framför mål. Ja, då blir det tufft. Som sagt, vi har ju problem ibland med att få in pucken. Så. Precis, men ändå, försvarsspel har vi ju stadgat upp ganska bra, tycker jag. Som du säger, vi släpper in vissa så här, ja, billiga mål kanske. Men i stort har vi ändå lyft oss lite grann, eller hur? Ja, det tycker jag. Vi börjar känna oss trygga i det spelet vi spelar nu. Och även att vi kan sätta lite mer press än vad vi gjort några matcher innan också. Och behålla trycket i offensiv zon. Så absolut tycker jag att vi har hittat någon form av stabilitet där. Så det är ju bra, men vi måste ju få in pucken, vi måste bli ännu mer i PP. Där måste vi upp liksom, det har varit dåligt under längre tid också. Och det är de grejerna vi behöver fila på, tycker jag. Om vi tittar på matchen borta mot Kristianstad, där var vi överlägsna i början, skulle jag vilja säga. Ja, men vi ja, ska jag säga igen. Vi gav oss chansen där med. Sjöbergs skott där. Ja, nej, men vi var ännu vassare då, tycker jag. Att vi hade bättre fart och skapade ännu mer lägen. Ja, nej, men det är det där med pucken. Den ska in. Jag vet inte helt hur vi ska göra. Vi försöker ju vrida och vända på det vi kan och liksom försöka komma med skymningar och hur vi ska hitta returytorna och så vidare. Men det har inte riktigt studsat så som vi vill hittills. HV är borta nu då på onsdag. Hur tacklar vi den matchen? Det är en svår match. Det är nog en av de svåraste. Mot det bästa laget. Och där kan man inte slappna av. Vi vet hur det gick sist här hemma. Och slappnar av några minuter, då är det liksom par tre kassar som är gjorda. Så det gäller att vi är på tå hela vägen och håller disciplinen. Och att vi håller oss till det vi har sagt med försvarsmässigt. Och sen försöka vara lite mer effektiva framåt och våga liksom att skjuta mer och ta puckarna till mål. Vi gjorde ju två första perioderna här hemma och var riktigt bra mot dem. Är det lätt, men kan man få en sån matchbild borta? Ja, det är klart att allt är möjligt så. Sen tror jag att det är lite svårare just med bortaplan, att de har sin publik och sin arena och allt sånt där. Så. Men vi kommer göra ett rejält försök. Vi har inte så många val att gå på, utan vi taggar om och vi har träning imorgon och så har vi ledigt på söndag och sen är det bara två träningar och så är det dags. Så vi kommer åka ner med fullt mod. Ja, sen har vi ytterligare tre matcher kvar. Tingsryd hemma på fredag. Det är ett lag som vi nästan måste slå. Vad säger du om den, och vill vi ha lite publik här kanske? Ja, alltid trevligt med publik. Nej, men publiken, det hjälper till att ha lite tryck på läktaren. Absolut, det tycker jag. Och det ger den där extra energin, tycker jag. Men det är som du säger, Tingsryd och sen de två matcherna efter, jag vet inte exakt vilka det är, om det är Troja och Hästen, de kommer bli direkt avgörande för oss den här serien. Liksom. Så ja, det är spännande det här, och man kommer bli en nagelbitare hela vägen. Ja, blir det en riktig nagelbitare på slutet, då har vi ju Troja sista matchen. Och det är väl de vi i så fall får mötas i bästa sju. Exakt, det är upplagt för dramatik, kan man säga. Kan bli åtta matcher på raken där. Ja, exakt. Ja, hoppas att det inte blir det. Vi kommer att gå för att ta oss upp över sträcket och sen får vi se vart vi hamnar. Jag gillar den gruppen vi har. Vi kommer till jobbet varje dag och försöker kriga och göra det här. Det är tufft, men vi har inte så många val. Och vi får bra hjälp från våra ledare också och hoppa upp på hästen varje gång. Så vi kommer göra ett rejält försök på det här. Jo, jag vet att ni
ger allt ni kan. Så att, och vi, önskar, ja, vi från Burskydd här, vi önskar stort lycka till att börja med på onsdag och sen på fredag. Då. Tack så mycket. Tack själv.